har vi valsverket då som vi ska försöka flytta idag. Eller försöka, vi ska flytta det idag. Stefan är på väg här med trucken och kommer vilken ögonblick som helst. Bra.
Kom. Bra. För mycket. Jag ska se hur mycket. Och måla hela alltihopa. Så hade vi hjälp av putten med traktorn. När tysken stoppar fel i fel håll så när han krokar på baksidan. Och jag var motstånden. Jag hoppade en hel meter högt på vidarna. Och heta gick in i mellan benen. Har du där jobbat nere? Jo ja. Jag har släpat många ton med. Vad heter du? Pirat. Ja, det är den sista valsen som lockar nu din håg. Den sista heta valsen som går sitt segertåg. Den allra sista valsen i the ball.